fullt av lycka. Jo, en solig dag kommer jag från stora vägen. Titta runt i smått för lägen. Jag har kommit hem. Jag har kommit hem. Jag ska stanna här hemma, min kära, till mitt nästa äventyr. Grisens kanotfärd. Grisen trivdes så bra i sin stia. Men när grisen förstod att det inte var bra att vara grisig och svinig bestämde han sig för att bli ren. Älgen presenterade lillgrisen för renarna. Och grisen fick följa med dem. Till slut måste han medge att han längtade hem. Då boxerade renarna grisen över älven. Och han började knalla ner för stigen. Söderut, mot hemmet. När han vandrat ett tag satte han sig ner för att vila. Hungrig och trött kunde inte låta bli att sucka. Då hörde han en djup, mild röst komma från en säljbuske. Varför suckar det så tungt ut i skogen? Grisen sprang fram till säljen och ropade: fritt fram. Och älgen stack ut sitt huvud. Så, hur var det att vara ren? Jag fick en fin krona, men den kom så lätt på sne. Och när jag skulle simma över älven flöt jag bort. En annans krona är svår att bära. Var det därför du suckade? Jo, och så tänkte jag på hur det skulle vara om jag hade lite korv. Och kanske en korvpinne och kanske en liten lägereld. Korv? Vill du ha korv? Då ska jag visa dig var det finns korv. Men stanna här först med mig en stund. Så här på kvällen tycker jag om att titta på naturen och tänka några vackra tankar. Jo, det var korv du ville ha. Kom då, sa älgen och började gå. Och grisen följde efter. Snart kom de fram till en glänta. Mitt i gläntan stod ett tält. Inte långt därifrån brann en lägereld. Vid elden satt en man och en kvinna med korvpinnar och stekte korv. Korvlukten kittlade grisens trine. Jag har hållit ett öga på de här människorna, sa älgen. De är snäll med varandra och rädda om naturen. Och därför får de se det som är vackert och vilt. Titta på nu, så får du se hur glada de blir när de får se mig. Älgen klev på en gren så den knakade sönder. Mannen och kvinnan tittade upp. Häpna stirrade de på älgen. Mannen och kvinnan var så förvånade att de tappade sina korvpinnar. Bäst vi kastar de här korvskivorna, sa mannen. Men kvinnan hejdade honom. Kanske den där grisen inte har något emot korv kryddad med lite skogsmark. Snabbt åt grisen upp den halstrade korven och sen också den ostekta korven som mannen tog fram i ryggsäcken. Och när grisen äntligen blivit mätt och satt och vilade vid lägerelden kliade den snälla kvinnan honom på ryggen. Det dröjde inte länge förrän grisen berättat alla sina äventyr och att han nu inte var så säker på hur han skulle komma sig hem. Vi är också på väg hem, sa kvinnan. Om du vill så får du följa med i våran kanot.
Grisen tackade och la sig ner för att sova. Och mannen och kvinnan kröp in i tältet. Efter frukost nästa morgon tog mannen och kvinnan ner tältet och samlade ihop sina grejer. De släckte elden ordentligt och gick sen ner till stranden där kanoten väntade. Varsågod och stig i, sa mannen. Men försiktig så inte kanoten tippar. Grisen njöt av världen. Solen glittrade på vattnet och lyste så fint på strandängar och fjäll. Fåglarna kvittrade och vattnet porlade. Inte bara en paddla kan paddla. Inte bara en ren är ren. Inte bara en är ensam. Inte bara en våg vågar gå. Inte bara en gris är grisig. Inte bara den som ror har ro. Inte bara en taltrast håller tal. Och inte bara en strömming kan drömma sig i strömmen bland fjällen fram. Snart kom de fram till en strand där en röd bil stod och väntade. Grisen klev in och satte sig i baksätet och bilen körde ner för vägen. Grisen halvsov och tänkte på sin härliga stia. Han vaknade av att kvinnan frågade: är det här din stia? Grisen gnuggade ögonen. Jo, där var hans fina stia med klistaketet, stugan och allt. Grisen grymtade av glädje. Bilen stannade vid gummans röda stuga och gumman kom ut. Men är det lillgrisen min? Jollrade hon och klappade om honom. Oj, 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 vad jag har saknat dig. Jag var rädd att jag aldrig skulle få se dig igen. Jag har gått och undrat om du rymt för att jag inte gett dig nog med mat. Men god mat ska du ha, så mycket du vill. Vi ska börja med välkomsttårta. Hunden var så häpen att det tog en stund innan han började skälla. Var har du varit? Till Lappland. Va? Tror du att någon kommer att tro att en liten gris som är rädd för åska och dunder har vågat fara ända till Lappland? Va? Grisen brydde sig inte om att svara. Åska och dunder är väl inte så farligt i jämförelse med springande renjordar och strida älvar. Ja, det skulle kanske vara trevligt med åskmolns besök. Mätt och belåten rullade grisen sig i leran. Och sen stack han ut foten för att skriva. Men vad skulle han skriva? Grisen bestämde sig för att lägga sig ner och tänka på saken. Men innan han la sig skrev han bara ett litet ord till slut. Jo, en solig dag ska jag bara lämna allt i stora världen, vända hemåt, trött på färden. Jo, en solig dag ska jag fara, raska mig den sista sträckan med mitt hjärta fullt av lycka. Jo, en solig dag kommer jag från stora vägen, titta runt i smått förlägen. Jag har kommit hem, jag har kommit hem. Jag ska
stanna här hemma min kära till mitt nästa äventyr.